Nu har vi minskat dödsfallet lite grann, men vi har problemet på många andra fronter, och det är framförallt den turkiske. Gör en attack, då får du göra en attack, och jag anställer mer folk ifall jag behöver anställa mer folk. Det kan jag faktiskt acceptera vid det här laget. Bara ni kan pressa bort och få tag i mer olja och avsluta mer krig. Ju mer land vi får, desto mer fabriker antar jag att vi får. Fast de brukar ju spränga dem hela tiden. För aldrig ha fina saker utan att folk ska ha i sönder dem för oss. Artilleri 500 dagar, nej tack. Sjölandning kan vi inte heller göra. Jag tycker helt enkelt att det ska bli research på riktig coastal submarine. På riktiga ubåter. Så vi skulle kunna använda dem när det väl blir dags. Har vi fortfarande brister på resurser? Vi behöver ännu mer olja. Betyder att fabriker börjar komma igång? Så där har vi en bättre deal. Ni kommer inte in där. Försök inte. Vi skulle kunna göra en counterattack. Some divisions are not in position. Nej, men det är ju därför de attackerar oss. Det är din jävla kravat. Titta vad de har tappat attrition och ticker som inuti helvete för amerikaner här just nu. Men jag tror inte att vi kan pressa in igen fast vi gör så här. Jag menar, vi får några tidigare så här plusattacker, men de kommer inte riktigt komma igenom innan de limmer ihop det här. Vi får lika med minusvir här, men jag menar, om vi skulle kunna få dem på ännu mindre distans, det är det ännu mindre de kan göra nötta. Jag vill dock rekrytera lite mer människor nu med en reform i vårt land. Limited conscription, vi kan ju dra direkt scraping the barrel! Jag tror inte riktigt det kommer att fungera. Vi behöver extensive conscription. Training time gör inte så stor skillnad. Det viktigaste är att vi har en fungerande armé. Så nu har vi 2 miljoner att leka med igen. Ni kommer inte igenom där. Fuck, de kommer igenom här. Oh god, det betyder att de fördelar ut sina soldater bättre. Men det betyder att de kommer kollapsa med större sannolikhet här framme. Det verkar de göra också. Det var ganska bra. Det blir lite bottleneck här. Det blir så här baksugare nu så luften kollapsar där bakom. Men nu kommer vi få svårare att komma in i Italien om vi inte gör vår havsinvasion. Det beror helt och hållet på om vi kan krossa den här i tid eller inte. Kan ni krossa den här i tid? Självklart trasen att vi inte kommer göra någon form av nötta. Ja, fan, om vi skulle... Hur skulle vi kunna klara det här kriget? Jo, det är basically om vi skulle göra en fin uppfinning som alla vill ha och sälja till allihopa som är dum i huvudet. Jag tror fortfarande på min brödrostfabrik. Det hade varit någon fin grej. Jag skiter i att du känner att du är väldigt viktig och duktig där. För du kommer nämligen att göra något mycket viktigare här. Och det är nämligen att gå i land här. Och plocka hela Britannien det första du gör. Kanske pressa ut dem i kriget förhoppningsvis. Det är väldigt risky, men samtidigt jag har redan dödat flera miljoner på en mindre risky planer. Så varför inte fortsätta? Coastal defense. Bra, då har vi fått några landforts på det området. Vi skulle lika gärna befrienda dem så att de känner sig i alla fall uppskattade när de ens offras som är i kriget. Ni pressar in en provins där, helt perfekt. Tack för att Austria här också verkar hjälpa till er. Jag tror att ni tog en till provins där också, eller att ni fick tillbaka dem. Ni har garanterat kommit längre in i Schweiz, vilket är jättebra på grund av att det är så jävla strategiskt bra för fiender att ha det. Men om vi skulle stoppa alla som springer här emellan. Jag tog någon provins längre tror jag utöver den ni förlorade. Oops. Vi är inte förlorade någon soldat. Vad fan säger du tror jag så? Vi producerar fortfarande stridsvagnar helt perfekt. Den ska du kunna lägga in i... Där har vi det i din jävla... Åh jävlar vad det smalt! Ta det lugnt här! Jag ska bara ta över världen, inte spränga den! Som inne trumhinner där! Kläm ut dem här nu! Ni tar alldeles för lång tid att komma hit och förstöra de viktiga delarna av världen. Det är redan noll här, vilket betyder att allting blir lagat. Det betyder att vi kan börja på de mindre områdena som inte bor lika mycket folk. Så säg att du går in där nu då. Ta hand om det. SS-soldat nummer 87! Åh ja, SS. Är det här att du inte behöver vänta på det här modet utan kan attackera direkt? För det gick ovanligt fort. Sun Divisions Division are not reached starting position yet. Ja, men det undrar på. Du har ju inte insett att du ska vara där än. För jag har inte klickat att ni ska vara där. Så. De kanske är för många. Jag måste kolla upp exakt hur många vi kan klämma in här. Det viktigaste är att vi har en general som gör det. Resten kan ju gå in via hamnen. Vad fan? Jag är här inte. Vi ska in på researchen. För det är det vi brukar hitta enklast. Vi kan så gott som 10 stycken kan vi skicka där. Då skickar vi helt enkelt de 10 värsta vi har. Vart fan har vi din fula armé? Här har vi. Vi tar helt enkelt de som har högst rank så blir det nog äda upp ganska fint här. Vi har 6 stycken här. Då tar vi helt enkelt stridsvagnarna. På grund av att de kommer garanterat behövas. Dock är de lite tunga och simma över med. Och så tar vi de här stormtroopers. Då har vi 9-10 stycken. Ställer där förbereder för en attack. Det kanske fungerar, det kanske går åt helvete. Förhoppningsvis en fin blandning av de båda. Behöver vi ännu mer olja? Jag uppskattar ju att fabrikerna fungerar bättre. Men jag tror att vi får köpa in från Russian Empire nu. Och så tror jag att vi helt enkelt cancelar vår deal med Ryssland här. Så, du har tillräckligt. Det verkar sig som ett försikt. Ja, titta, ni försöker komma in i mitt land. Ja, men ni kommer inte kunna kryssa mitt onda imperium. Nej. Det är mitt imperium. Va fan, ni börjar ju tappa lite här. Ni får hålla tillbaka.
Det är en lite äcklig gräns här och väldigt många piler som pekar åt varsitt håll. Nej, det var höns som gjorde det, det var höns som gjorde det, nej, det var höns som dödade. Det var jag som dödade. Mm, vänta, du börjar väl komma in här. Det är så jävla mer folk de har klämt in i Italien. Jävlar, jag skulle väl ha kärnvapen nu. Jag tror att jag väldigt kommer göra så att jag skickar in väldigt mer förstärkning på just den här jäveln. Du börjar faktiskt bli förberedd. Du vet inte vad du heter, vilket är perfekt. Du håller hand om havsfronten och du pressar in här i Italien. Men du känner att du vinner i inpressning här i Italien. Som vi säger, de här två divisionerna här. Om ni skulle pressa där skulle du känna att det är någonting ni vinner. Jävlar vad hårt nedgrävda de här. Men samtidigt när de utvecklar teknologin så kommer de också tappa de plus-effekter då. Kom igen, kläm Schweiz. De kan ju inte leva för evigt. Mm, jag har inte ens trupper för att klämma här. Jag alltså prioriterar dem lite olika. Det värsta är att de också börjar använda stridsvagnar relativt vanligt. Men de verkar också ha problem med att de inte fungerar tillräckligt bra. Jävlar vad de har fördelat ut ett bra. Men samtidigt känner du att du basically håller helt okej. Okay. Det är basically om vi skulle kunna få Austria och ge oss 1 miljon soldater till. Airship bombing training. Hade vi tur att ni är lärda på något sätt att göra någon nötta. Air superiority mission efficiency. Tjenare Ryssland, har ni mer olja jag skulle kunna köpa för er? Jag vet att jag fick klara krig på er och tända hjälp på ett land, men gräv ner den där gamla stridsyxen nu. Vi är vänner, du vill döda folk, jag vill döda folk. Du vill skapa en kommunistisk revolution, jag vill inte. Vi har ju så mycket gemensamt, vi behöver inte bråka. Oh god, vi kollapsar än mer. Jag tog tillbaka de delar, men fan så tar ni ingen vart här. Nej, jag litar på att ni fördelar helt okej. Jag tycker inte om att de lyckades pressa tillbaka här. De har marines här, de jävla britterna. Men de har inte lika bra soldater. Oh my god. Jag ser ett väldigt stort bekymmer. Gjorde jag bra. Det här ska garanterat förstärka vår armé. I alla fall, ja. Okej, det kommer inte förstärka vår attack, men det kommer ju allmänt göra den effektivare och bättre. Och jag antar att det är det bästa vi kan kräva. Om 10 dagar, men då skulle vi kunna tänka oss att skicka ut den här flottan nu för att göra sitt mission. Ja, jag har allihop slöj ihop här. Har vi någon fin admiral här? Eller dog aldrig under första världskriget här? Oh, det är jättebra. Vi tar den med högst skill. Spotting chance. First contact. Oh, submarine. Det är jättetrevligt, men det har vi inte en jävel av. Så ni ska helt enkelt göra search and destroy English channel. Får vi superiority där och så kan vi direkt skicka över det. Så får vi hoppas att vi inte dör de första 32 sekunderna som händer. You currently have 42%. Oh god, vi mötte in i den andra flottan. Jag tror att deras är bättre än vår. Oh no. We just wanted to invade your land. Jävlar vad de sänker våra flotte. Kan ju vara därför de har flygplan här också som sänker. Men samtidigt sänker vi dem och får dem att fly så får vi 100%. Jag tror fan att vi får 100%. Vi fick 100%. Ni ska dock inte dra någonstans. Du, bub. Ni var klart och tydliga att ni skulle vara på Search and Destroy här. Ni ska bara repara när det är low. Fuck, jag har inte tillräckligt mycket air superiority. Eller havs, skit. Fuck. Jag rök in i en annan konflikt där. Har vi fler skepp vi skulle kunna skicka hit? Jag trodde jag hade vi byggt upp den här tillräckligt mycket för att lösa den här situationen. God, jag tror att vi star några för inte så länge sedan. Yeah, oh my god, de har pressat in väldigt hårt här. Kan ni fördela er rätt här så de inte knäcker vårt land här? Vi kan inte förlora allting. Det betyder nästan att vi måste börja rekrytera folk igen. Men samtidigt, vi förlorar ju redan alla fronter. På grund av att de har klämt in så mycket folk. Det är mirakel att de faktiskt fått fungera när det är så in i helvete med människor. Du känner inte att du använder alla soldater, men samtidigt så klämmer du framåt. Så det är en positiv reaktion. Kan ni ta hand om den här grejen nu så vi kan skicka dit armén för mer nötta? Mm. Skulle vilja använda de här egentligen och skicka dit dem, men vi kan ju straight up bara skicka de här stridsvagnarna dit. De är inte fullt tränade, men det kommer de bli när de kommer till fronten. Så gå och hjälp till den här människan mer. Tyvärr så kommer den här sjunka helt hållet på grund av att Britannien har mycket bättre sjöproduktion än vad vi har. Ja, om ni inte skulle ha search and destroy utan ni bara skulle ha patrull här. Vi får helt enkelt acceptera att vi får bygga upp en helt ny. High priority. Ni har low strength, ni får jättegärna gå tillbaka. Vi skulle kunna använda flygplan för att få dominansen här, för vi vill inte specifikt ha dem. Det kan bygga lite järnväg, det skulle ju faktiskt hjälpa oss att få dit soldaterna i tid. Alla attacker verkar bara vara gröna mot en hölle, och det är ju basically att vi lyckas hålla tillbaka dem, men vi kan inte pressa in till dem. Så vi är ett jävla deadlock här. Fuck! Vi behöver mer stridsvagnar, men vi har inte fått in tillräckligt många SS-soldater för att fixa alla arméer. Och de börjar faktiskt pressa tillbaka lite, vilket är lite skrämmande.
Bara lite grann då. Okej, det är jävligt skrämmande, men vi kan nog fixa det i tid. Troligtvis, hoppningsvis, jag ber till Gud. Säg att ni går hit bort till den här provinsen, där verkar de ha några fabriker. Och samtidigt här verkar de ha fabriker, men jag vågar inte gå för ner de stora arméer. Ni är ju garanterat nedlugnade av alla som är där. Nu behöver ni, producerar vi mer än vad vi förbrukar? Jag tror verkligen inte det, och support equipment ligger vi så jävla efter i. Det är om vi skulle satsa infantry på själva support-grejerna och motorized. Motorized använder vi väl till och med i våra panserdivisions. Ja, vi använder två stycken där. Så har vi ännu större anledning att få igång dem. Det är om vi skulle investera. Men varför gör vi inte bara så här? Istället för att försöka laga alla de grejer så bygger vi. Åh, det är ju färdigbyggt i vårt land. Vi har ju dock de här provinserna vi kan bygga 1 miljon till. Vi behöver inte civilian factories. Vi behöver mer såna här. Och vi behöver många av dem. Så vi tänker att vi bygger allting vid ryska gränsen. Och hoppas att Ryssland kommer att vara trevlig och snäll mot oss. Trots att vi har attackerat dem och mördat dem flera gånger. De här provinserna kan vi inte riktigt förlita oss på. Tar vi högsta prioritering på de här fabrikerna så vi ska kunna få igång. Resurser är inget bekymmer, för de köper vi ju bara in. Jag menar, hur många lag bygger vi samtidigt här? Väldigt många. Det här bör garanterat få igång vår produktion av stridsvagnar. Och framförallt support equipment, för jag tror att det är det som gör att vi inte kommer framåt riktigt. Jag tror definitivt att du måste ta en mer defensiv approach på den här armén. Då de har börjat pressa så himla mycket hitåt. Jag börjar till och med bli lite skraj för de pressar så mycket hitåt, så jag tror till och med att vi klämmer in er där. Oh my god, vad de pressar inåt. Vi är så dåligt fördelade. Jag tror till och med att vi gör så att vi släpper hela den här divisionen. Skiter in attack här. Du ska straight up hela vägen över till andra sidan och hjälpa till den här i försvaret. Det blir prioritering ett nu. Det borde vara tillräckligt för att stoppa dem och pusha fram. Jag menar, det är många gånger de har pushat fram för att senare bara kollapsa igen. Så det lär ju inte vara någon världens bekymmer. Men det händer faktiskt. Ja, de börjar tappa överallt av någon anledning. Det här är inte bra. Vi har alldeles för lite support equipment i arméerna. Vi kan inte ta dem här och släppa på grund av att vi kommer behöva dem. De har ju pressat in så jävla mer furik här. Och de kan faktiskt få effektiva attacker. För jag menar, kolla här. Här har vi inga arméer. Av någon anledning så attackerar du inåt. Du ska stå där, tycker jag. Vi är inte riktigt nedgrävda här för vi kör mobile warfare, men vi har inte stridsvagnar igång än. Ah, god. Vi behöver ett par år till för att kunna vinna det här kriget. Jag tror nog att vi kan köpa de här åren. Vi behöver bara stanna den här lilla bölden som dyker upp här. Som tur är så ockuperar de inga fungerande fabriker, vilket är väldigt bra för oss. Det är anledningen varför vi håller oss i liv faktiskt. Ryssland är fortfarande bekymmer. De här kan garantera att ta hand om den sidan, så det behöver vi inte bry oss om, för de är så otroligt många. Det är bara att vi behöver stoppa det här läckaget. Och de här provinserna kan vi pressa tillbaka på grund av det vi gjort förut. Och du borde egentligen vara väldigt beredd på att gå över den när vi väl får air superiority. Skulle vi kunna använda er för den delen? Men säg att vi flyttar er. Oh my god, du når hela vägen dit. Får du superiority här nu eller? Oj. Så. Du verkar inte ta dig dit. Stormregn, just det, det var lite långt att dra. Om vi säger att ni skulle åka till den här flygplatsen. Vi behöver garanterat få igång flygplanen också. Men jag tror nog att vi ska kunna få det här relativt bra att fungera. Vi har bara en mindre barsolag. Vi har haft otroliga framsteg. Nu måste vi lugna ner oss lite här. Tänk över, ta 16 nöd, slå ner 3 ungar. Pensionärer går också för den delen. Och få bättre equipment hade varit väldigt bra, så det hade varit en satsning som garanterat hade betalat av och satsa på redan nu. Det är just det som händer. Vi har ju kommit på ett år nu som alla kommer ikapp i teknologin. Och då slår de tillbaka lika hårt som vi slog dem i början. Du knäcker inte den här, och jag vill verkligen att du gör det så du kan börja användas på andra delar, för vi måste verkligen få igång fabrikerna. De lyckas inte med sina invasioner dock, det är väldigt bra. Istället måste de slägga in miljontals och miljontals. Vi kan ju kolla hur många USA satsar här. Ja, jag har dött 1 miljon redan här. Det har ju dock dött väldigt många fler för oss, men vi kan ju tänka såhär, det föds nya människor, okej? Okay? Det gör det. Frankrike, de har ju redan fått att kapitulera, och Great Britain har också tappat en jävla massa jävlar. Majoriteten av dem här har de i vårt land. Italien också tappat en jävla drös. Det är bara en tidsfråga, och vi kan alltid fitta extra soldater ifall vi så behöver. Så vi är inte allt för desperata. Support equipment behöver vi egentligen mycket mer än vad vi behöver stridsvagnar på grund av att det är någonting som används mycket mer i våra arméer. Så vi drar en full
beställning på det där. Har vi superioriteten här så vi kan böta ut dem i kriget än eller? Men de har fortfarande de där jävlarna där i närheten. Åk över hit. Ni får inte superiority på grund av er. Nej, men då kan ni lika gärna de här skrämmande jävla night raids och bomba deras ports. På tal om det, ni skulle kunna bomba deras järnvägar här nere om ni når dit. Ju mer skada ni gör, desto hemskare blir det för dem. Så, nu har ni såna jävla terror och London basically skriker och går under. Det är ganska bra faktiskt, för vi kunde exakt vad vi behöver. High sea, det är helt perfekt. Vi måste dock tänka på produktionen på vår skepp. Alltså, otrolig prioritering här. Vi gör ju battle cruisers. Jag vill att alla byggs i en och samma provins, och det är där. Oj! Hej! Du får inte slänga ut mig! Vem fan vågar slänga ut kejsare Tras? Ska jag avliva er, eller? Är det verkligen så här att de har... Du kan inte mena att de har ett annat knapptryck för att välja här. Oh my god, de vill att jag ska välja listan. Ni måste sköja med mig. Jag trodde ni bara använde knapptryck som ni gjorde på alla andra grejer. Goddammit. Vi har ju väldigt många båtar egentligen. Alla ska produceras igen och samma. Mer teknologi här. Vi skulle kunna göra konvojerna bättre. Fuck, de klämde sig igenom här igen och det är Amerika. Jag drog ut gränsen där men ingen ställde sig där. Det här är ett jävla bekymmer för vi har inte arméer att placera där. För vi har knappt arméer för att hålla tillbaka de här grejerna. Jo, vänta, den här har blivit fri. Helt perfekt. Du får ett exakt likadant uppdrag. Du borde ha blivit expert på det här nu. Oh my god. Jag blir så irriterad att de bara klämmer sig in där och det kommer kräva så mycket mer resurser för att klämma tillbaka dem. Din idé är att du ska attackera det första du gör när du kommer fram. Titta vad de brer ut sig. Det är inte en starka brigader utan det är väldigt små. Det värsta är att de plockar viktiga resurser när de gör det där. De är på väg, men frågan är hur långt de kan gå. De har ju inte samma tillgång till järnvägen dock. Men jag har full förtroende för en Asian Crops. Det är helt perfekt. Ta er bara dit nu. De ska inte få mer invasioner än vad de har redan gjort. Jag tror att vi kommer att hinna stanna dem nu. Bäst är om ni pressar in dem det första som händer. Låser av den där så sätter vi specifika, precis som vi gjorde här, divisionen som står och håller in de här grejerna. Det är tur att de inte attackerar här borta, för det här är vi verkligen exposed. Men de, jag menar, AI kanske inte tänker på sådana saker. De kanske blir redo med huvudet. Vi har ju Recon Party i flera stycken, så vi skulle kunna använda det väldigt starkt i våra arméer. Så nu börjar ni pressas tillbaka. Det är kul att se att vi vinner någon front. Jag har döpt en extra miljon under tiden ni pressades ut hit. De har fått så fina fronter där. Det är ett bekymmer, men samtidigt, de är ju på väg att förlora, tror jag. De har ett jävla problem i sitt Civil War. Vi behöver garantera blitzkrig, men vi måste få ut stridsvagnar i tid och de förbrukar sig så jävla många. Vi har inte tjänat någon millimeter på den här jävla attacken, så jag skulle säga att ni stannar ner och får in er support equipment som alla andra fronter. Den enda som är aggressiv och på är egentligen den här nu. Jag tror mer folk som behöver leva. Vi har dubblat vårt lands befolkning i alla fall. Vi har inte tog över hela världen dock, så det är kanske lite att leva. Påminner mig, vi har mer SS-gubbar vi kan trycka ut. Vart ska vi sätta er här? Ni kan sätta er där borta, gör ni säkert nötta. Det gör ni till, men då får vi fler fabriker, ska bygga fler fabriker i vårt hemland. Fabriker ska bygga fabriker! Oh my god, I don't even know how that works! Vi tar Bryssel, är perfekt. Om ni kan plocka... Oh my god, ni kommer låsa av dem för vattnet där. Helt perfekt. Det betyder att ni garanterat kommer dö nu om inte Nederländerna är jävligt hygglig med sin deal. Och sist jag kollade så är de lite på min sida. Vilket jag är väldigt tacksam för nu. Russian Empire, du, jag älskar din fascistiska jävla lort. Kom hit och ge mig vapen.